Så där då, var jag tillbaka här. Det här är jag inte van med. Jag har inte kört i snö på flera år. Jag kommer faktiskt inte ens ihåg hur man gör. Wow, vad svårt det var. Men vi åker ner här en sväng. Oh, nice. Man känner ju verkligen fingrarna. Tycker inte om det här. Och inte heller mina stövlar, för de är helt packade med snö. Så jag har ingen grepp alls. Så får vi se hur många videos det blir när jag kör cross på vintern. Det brukar inte bli jättemånga svängar för mig alls när jag gör så här. Det är inte under mina skor det fastnar, eller mina stövlar, utan det är i fotpinnarna. Men ja, man blir ju att sakna sommar i alla fall. Är någon här? Det är lite folk här, säger jag. Har vi hållt? Tror att det är is här. Det låter typ som en 50 kubikare som är liksom oväxlad, eller som inte har någon växlar så. Ja, det är svårt faktiskt. Men ja, nu börjar jag bli riktigt genomfrysen här. Sen kan jag väl meddela, för min del så är det inte värt att stå och kränga däck så här. För det här, för det är inte så kul. I alla fall inte i den här lössnön som vi har. För det greppar ju ingenting i sidleds eller något. Det är liksom, det finns inget. Men har man andra två uppsättningar hjul, ja, då kan man väl ha dubbeldäck på ena, så kan man dra på det och köra två gånger. Ja, ja. Med det sagt så får det ta över det för den här videon. Och sen hörs vi väl i nästa. Hej då!